Ja. Sweeten i Vegas. Ytterdörr. Där bor vi. Lilla rummet så att säga, eller del två av suiten, toalett. Med dusch. Garderober. Spegel. Två hyfsat stora sängar. Hyfsad vy. Över strippen, nu ser ni för ingenting. Bara tända överallt så man kan se. Vardagsrum. Rum nummer två. Maj, stort badrum. Och Jonathan är i bubbelkammaren såklart. Walk-in closet. Toalett. Stor spegel. Jonathan igen. Men filmar du?